Jag vill komma tillbaka efter rasten. Vi hade ju ett problem här, sa jag, med vår regel, vår funktion för satslista. Att en satslista är antingen ingenting, eller så är det en satslista man redan har, som man hakar på en sats på. Och att vi har ingenting, det är ett problem som man använder sig av ibland. Men när vi nu skriver funktionen som ska parsa satslista, så sa jag att vi hade ett problem. Säg till exempel att vi har inmatning. Det står printf. Hey, där kan vi bara börja på en satslista. Och de tokens som kommer i inmatningen, det är ju identifierad printf, en vänsterparentes, strängen eller stränglitteralen som man säger hej, en högerparentes och ett semikolon. Så att aktuell token, det är ju identifieraren printf, så det står i det där. Men vad var problemet? Har ni kommit på det? Vad är problemet med den här funktionen? Jag vet att ni diskuterade på rasten. Jag kom fram till rätt svar också. Ja, det var ju du då som tänkte. Ja, jag vågade inte utveckla det. Ja, vi kan ju se vad som händer. Ja, här kommer en satslista. Så vi anropar satslistan här för att parsa den. Och vad är lookahead för någonting? Jo, det är identifiera printer. Så att det är okej. Så då går vi in i den här. Det är alltså en satslista består av en annan satslista som kommer en sats efter. Så att då anropar vi ju satslista som vi kommer tillbaka till början. Och vad är lookahead nu? Ja, det är fortfarande printf. Vi har inte gjort någon matchning här och gått vidare, utan det står fortfarande printf. Alltså är det okej på början av en satslista, så att vi använder den produktionen igen. Kommer hit, då är det en satslista följt av en sats, så vi anropar satslista, kommer tillbaka till början. Vi har fastnat där, vi kommer inte. Så problemet med vänsterrekursion är inte egentligen någonting i själva grammatiken, utan det är när vi ska göra den här typen av parser. Då fastnar vi i oändlig rekursion här, för att vi förbrukar inga tokens inmatning, utan vi står och sampar på printf. Och det måste vi göra någonting åt innan vi kan skriva den här typen av prediktiv recursion i samparsen. Då kan vi inte ha vänsterrekursion, och då måste vi göra något som vi kallar eliminering av vänsterrekursion. Det vi gör är att vi skriver om grammatiken så att den inte blir vänsterrekursion. Men grammatiken måste fortfarande beskriva samma språk. Vi kan ju inte ändra språket C bara för att vi har svårt att skriva parsen för det. Det skulle vara lite. Så då finns det en enkel kokboksmetod här. Om jag har någonting A i vårt fall satslista som kan expanderas till antingen A följt av en X eller ett y. Det är alltså två produktioner. A kan expanderas till ax eller A kan expanderas till y. Och i vårt fall här, då är det ju satslista här som är vårt A. Och samma A förekommer på andra sidan här. Och sen är det satsen där som motsvaras av x. Och vårt y sen här i kokboksformen, ja, det är ju det tomma där, empty symbol. Så att vi ska inte tolka det som att det alltid måste stå a och sen ett x och ett y och ett x och y terminaler och sånt, utan det här är då, det kan stå för någonting
vad som helst i den riktiga formen. Boken använder grekiska bokstäver, alfa och beta här, men det var det exoider, det spelar ingen roll. Det är bara platshållare för vad som det står i den riktiga grammatiken. Och vad kokboken säger, det är att det här kan vi skriva om till följande. A expanderas till Y följt av R. Och R kan man tolka som resten. Och denna rest, vad kan den vara för någonting? Ja, det kan vara antingen X följt av en ny rest eller ingenting. Jag ska alldeles strax försöka troliggöra varför det här verkligen stämmer. Men låt oss tillämpa vår kokbok nu, som det är så länge, på den här regeln. Ja. Då ska vi helt enkelt, om jag tar bort det lilla exemplet här, då ska vi göra om det där till att en satslista kan expanderas till y, och y är ju tomt här. Så då blir det bara ett r, resten. Och denna r kan vara antingen x, som är en sats, följt av ett nytt r, eller ingenting. Och det där kan vi väl förenkla lite grann. Eftersom om vi helt enkelt säger, eftersom en satslista kan expanderas till R och ingenting annat, så sätter jag in satslistan istället för R, och då kan man få en regel som ser ut så här. Satslista är en sats följt av en satslista. Eller så är det tomt. Det var en förenkling, men själva kokboksreceptet som vi hade där borta, den går därifrån och dit. Och ni ser att, ja, nu är det inte vänsterrekursiv längre. Det finns ingen regel som säger att någonting ska expanderas till samma sak igen, följt av ett vänsterrekursiv. Och vad jag har gjort här, om vi jämför, så har jag bara vänt på sats och satslista. Istället för att en satslista är antingen tom, eller en satslista där man hakar på en sats efteråt, så är en satslista antingen tom, eller så är det en satslista där man åker på en sats i början. Så det som händer här då, det är att vi byter plats på sats och satslista. Och då kommer man alltså inte tillbaka direkt dit, utan då går man in i sats som förbrukar tokens för att verkligen få en sats. Och sen när man kommer tillbaka och anropar satslista, ja, då är det på nästa satslista. Så att då funkar vår implementation i Porsche. Men tillbaka till kokboksformerna, och nu ska vi titta då på vad de här två olika grammatikerna egentligen beskriver för språk. Då ska vi försöka visa att det är samma språk. Är det några frågor på exempel med satslistan här? Vi kan sudda ut det. Hur kan man expandera A? Ja, vi har två möjligheter.
antingen AX eller Y. Och expanderar jag till Y, ja, då kommer jag inte längre enligt den grammatiken. Alltså där stryker jag under för att visa att de inte kommer, nu kommer de inte längre. Men här uppe, A. Ja, A kan vi expandera. Igen då, enligt vår regel, att A kan bli antingen AX eller Y. Och sen i bägge fallen så hade vi ett X efteråt. Så. Och om vi har expanderat YX, ja, då har vi ingen regel för att expandera X och Y, och vi kommer inte längre där. Men här uppe, där har vi AXX, och A kan expanderas på två sätt, än en gång, till AX eller till Y. Och sen i bägge fallen så kommer XX efteråt. Och har jag kommit till YXX, ja, då kommer jag inte längre, för jag har ingen regel för att expandera Y och X. Men däremot A kan jag expandera. Och enligt vår regel där, eller våra två regler, så är A antingen AX eller Y. Och sen kommer de där tre X:en som vi har stående där. Och är det YXXX, ja då kommer vi inte längre där, men är det A så kan det expandera. Och så kan man fortsätta på det här viset. Och kan ni utav detta då dra en slutsats om hur ser språket ut? Vilka strängar är det som är tillåtna av detta ordspråk? Det kanske finns en del frågor. Ja, vad är det för språk som grammatiken beskriver? Om vi ska formulera det på svenska. Hela språket är, det ska komma ett Y följt av noll eller flera X. Och om man gillar reguljära uttryck så kan vi skriva ett reguljärt uttryck, alltså regular expression. Det ska stå Y och sen kan det komma noll eller flera X, och då kan man använda stjärnor där. Så det reguljära uttrycket är Y, X-stjärn. Ett Y följt av noll eller flera X. Och det här är ju på typiskt ett oändligt språk. Vi kan ha ett Y följt av 8 miljarder X. Vi kan ha ett Y följt av hur många X som helst. Så det här kan vi kalla då ett expansionsträd. Jag vet inte om den termen egentligen finns. Men expansionsträd. Och notera nu att det här är inte samma sak som ett parsträd. Det är lite av motsatsen till ett parsträd. Där vill vi generera, inte motsatsen heller, utan det är någonting ganska helt annorlunda. Ett parsträd utgår ju från en sträng och bygger sedan upp hur man kan härleda den från startsymbolen. Det här trädet ska generera alla olika strängar. Ja, det var språket som beskrivs av den första grammatiken. Och om den här elimineringen av vänsterekvationen är rätt, då ska den här grammatiken generera samma språk. Och låt oss kolla. A, ja, det kan bara expanderas till en sak. Y följt av R. Detta R sen, det kan expanderas till två saker. Antingen XR eller ingenting. Och i bägge fallen så hade vi redan ett Y framför, så jag skriver lite Y för det. Och om det expanderar till Y, då har vi stått där, men YXR, då kan vi expandera R. Och R, ja, som vi sa då, antingen XR eller ingenting. Och så har vi YX som står före, så att vi har YX och YX. Är det YX så är det stopp. Men däremot om vi har ett R där så kan vi expandera detta R till två saker. Enligt vår grammatik så kan vi antingen bli XR eller ingenting. Och före detta så hade vi YXX i bägge fallen. Så. Och YXX, vi kommer inte längre, men står det R så kan vi expandera det. Och så vidare.
Även här då verkar det alltså bli som att ja, vi har ett y, ix, ixx. Och vi inser att det kommer bli ixxx. Så att även här så är det ett y fullt av 0 över 4x. Så att ja, det ser ut att vara samma språk som beskrivs av de här två olika grammatiken. Och det verkar som att vår eliminering av vänsterekvation funkar. Och så har ni också sett hur man kan ta reda på vilket språk som beskrivs av en grammatik genom att helt enkelt sätta sig och göra expansionen på det här sättet. Okej? Däremot ska vi kanske varna lite för att ja, den nya grammatiken beskriver samma språk som den första, men parsträven blir olika. Det är ju inte samma produktioner som alltså blir olika parsträv. Till exempel, så den här var vänsterassociativ. Ja, ett A består av A och sen kan man haka på ett X på slutet. Den här är högerassociativ. Ett R kan vara antingen tomt, eller så har man ett R som man hakar på ett X före. Så om det till exempel är plus och minus och saker man jobbar med, så får man tänka på att ja, plötsligt har jag gjort om grammatiken så att min operator är högerassociativ istället för vänsterassociativ. Men sen när vi stoppar in semantiska aktioner så kommer vi att se att ja, man flyttar runt dem också enligt de här transformationsreglerna. Så det kommer att funka, men det är en sak som man kanske kan se. Jag ska förresten göra reklam då för uppsatsen grammatiktransformationer som finns på länkar på hemsidan också. Där står ungefär de här sakerna. Nästan precis samma exempel som vi just körde här. Okej? Okay. Frågor på vänster rekursion. Då lämnar vi det. Som sagt, om man ska skriva en recursiv designfas. Först måste man bestämma sig för språket och skriva en grammatik för den. Och om det finns några tvetydigheter i grammatiken så får man göra om den så att den blir entydig, så att man har bestämt sig för vad ska de olika konstruktionerna i språket ge för parsträd. Och sen för att kunna göra den här parsen med hjälp av den här tekniken så måste man kanske transformera grammatiken och ta bort den sig. Översätta. Och i den gamla boken nu så hette det här exemplet, eller det fanns i avsnitt 2.5. Och ni har fått ut lappen här också med samma exempel. Det vi ska göra är alltså att skriva översättaren, eller vi ska göra parsen i översättaren som översätter från invertit till postfix. Och ni kommer ihåg att vad den gjorde är att den översätter 2 plus 3 till 2, 3 plus på det viset. Nu är det en väldigt enkel lösning här. Den klarar uttryck av typen 2. Det är ett tillåtet uttryck. 2 plus 3 klarar den. Den klarar även minus, 2 minus 3. Och man kan kedja ihop flera operationer. 2 minus 3 plus 4 ska den klara. Och ja, godtyckligt långa. 2 minus 3 plus 4 minus 5 plus minus 6 till exempel. Var den inte klar? Den klarar inte någonting annat än plus och minus. Så 2 gånger 4 går inte. Den är så enkel att den klarar inte flersiffriga tal.
Så 14 plus 7 går in. Och den klarar inte parenteser. Så 6 minus parentes 5 plus 6, slutparentes, klarar den inte. Och förstås helt felaktiga uttryck. 6 minus minus vänsterparentes. Ja, det klarar den inte heller. För enkla sådana här uttryck med plus och minus. Vi gjorde saker i stil med att ha ett uttryck, en expression. Det kan vara en expression där man hakar på en term. Så expression är expression plus term. Vi kan ha minus också, så att ett uttryck kan vara ett uttryck som man redan har och så hakar man på en term på slutet med minus term och så blir det ett nytt uttryck. Och för att man ska börja någonstans så säger man att en expression, ett uttryck, kan vara en enkel term. Och vad är en term? Ja, en enkel term kan vara siffran 0. En term kan vara siffran 1. En term kan vara siffran 2. Och så vidare hela vägen till siffran 9. Och det där är hela grammatiken. Det var inte mer än så. Så till exempel, om jag har 2 plus 3. Ja, då tolkar jag 2:an som en term. Jag tolkar 3:an som en term, fast vi inte har skrivit ut just den regeln. Sen, vad händer sen då? Jo, denna term tolkar vi som en expression enligt den regeln. Och sen tillämpar vi den allra första regeln att en expression plus en term, ja, det blir en ny expression. Så. Vi ska lägga till en sak till i grammatiken. Och det är nämligen semantiska aktioner. För att om jag bara gör det här och ingen mer, då kan jag analysera uttryck och sen tala om att ja, det stämmer eller det stämmer inte med grammatiken. Men vi skulle ju göra det översättare också. Och det är faktiskt väldigt enkelt. Vi lägger till semantiska aktioner. Jag säger så att när jag hittar en nolla, och hur översätter jag en nolla från infix till postfix? Ja, det är faktiskt inte så svårt. Jag skriver ut noll. Printa är för om det ska vara sen, men jag skriver printa och så. Det är mer teoretiskt och språkoberoende. Om jag hittar en etta, ja, då skriver jag till ettan. Om jag hittar en tvåa, ja, då skriver jag till tvåan. För att översätta ett enskilt tal till postfix, ja, det är samma. Vad händer här? Hur ska denna semantiska aktion se ut? Om jag hittat plus. Ja, vi antar att i expression så skrivs det ut denna expression. I termen så skrivs det ut denna term. Men vad var det postfix gjorde? Jo, den sätter operator sist. Så att för att det här ska översättas till postfix så gör jag en semantisk aktion efter uttrycket och termen som skriver ut ett plustecken. Samma sak med minus. Ja, om jag hittat ett uttryck minus en term, ja, uttrycket skrivs ut tidigare, termen skrivs ut tidigare och sen efteråt så sätter jag dit minustecknet. Hur är det med den här? Vad är det för semantiska aktion här? Nej, ingen alls. Om jag har en term, till exempel 1 eller 2, så skriver jag ut en 2.
Och men sen ska jag säga att ja, den termen tolkar jag som ett uttryck. Ja, det är fortfarande samma innehåll i termen. Så att bara för att jag tolkar det som ett uttryck så behöver jag inte skriva ut någonting mer. Så där är tomt. Så att vi ser att jag har lagt till semantiska aktioner här. Som faktiskt gör den här översättningen från infix till postfix. Och tar vi vårt exempel här. Ja. Porsche kommer att hitta den där tvåan. Säga att ja, detta är nu en term. Och så skriver jag ut tvåan. Så jag gör en utmatningslista, eller utmatningsström där. Så att den skriver ut en tvåan. Sen säger jag att termen är ett uttryck. Ja, där har vi ingen semantisk aktion så att vi gör ingenting. Däremot här borta, denna trea är en term. Ja, då använder vi den regeln som inte står här, men som vi inser vad det ska göra. Termen kan expanderas till tre, det vill säga att trea kan tolkas som en term. Och sen kommer det att stå print tre, så att då skriver vi ut den trean. Och sen då, när vi har använt den där regeln, den första regeln, för att säga att denna expression plus denna term blir en ny expression. Ja, då kommer den semantiska aktionen plus. Plus. Och så är det klart. Och hade det varit så att denna expression sedan ingick i en större expression, ja, då har vi varit klara nu med den utskriften. Så att då får den jobba vidare och skriva ner saker. Men det här blir inte helt klart. Däremot, för att det ska fungera att skriva den här enkla typen av recursive descent parser, ja, då fick vi ju inte ha vänster rekursion. Så ett uttryck får inte bestå av ett uttryck för att ta något annat. Vi måste vända på det. Och då kan vi en gång enkelt tillämpa kokboksreglerna här. Ni kommer ihåg att vi sa att ett A som expanderas till ett A följt av någonting mer, ett x. Och sen får det inte bara vara så, utan detta a måste även kunna expanderas till någonting annat, det betyder så att vi får stopp på rekursionen. Och nu struntar vi att det fanns minus här också, den regeln blir oss inte om för tillfället. Vi låtsas att det bara var plus. Då använder vi kokboksregeln och göra om till A som kunde bli först kom Y och sen kom ett R. Men egentligen så är det så att detta R ska se ut så här. Och alternativt kunde A ett mål, ja, vad var det för något? Det kunde vara int. Nej, fel. Det kunde vara hela X följt av R. Så. Och så fyller jag i den riktiga grammatiken i kokboken här. A, vad det var det X för? Även annat. Y var term. X var plus term. Men, nu ska jag göra fel här. R ska heta någonting, låt oss kalla det rest. Nu ser ni att vi har glömt bort den semantiska aktionen. Vi har struntat i den. Och om jag nu lägger dit den på slutet på något, då kommer den bli fel. För ni kommer ihåg, jag har gjort om en vänsterassociativ grammatik till en högerassociativ. Så att om jag nu stoppar in semantiska aktion efteråt, då kommer de bli galet. Så att det man ska tänka på här är att använd de semantiska aktionerna i grammatiktransformationen. A skulle expanderas till A för något mer, och detta någonting mer, det ska vara hela
förändringar, inklusive den semantiska funktionen. Så att här, där jag stoppar in x, då ser ni att den semantiska aktionen kommer med. Inte. Plus ska alltså göras i mitten här. Mellan term och rest. Och sen behövde vi ju en regel till som sa att expression kunde vara tom också. Eller tom. Tillsammans med resten av grammatikgrejerna när jag gjorde transformationen. De semantiska aktionerna kommer med och kommer på rätt ställe. Så nu har vi gjort om grammatiken. Vi har semantiska aktioner som stämmer. Och den här biten här är samma som tidigare. Den där, nu blev det lite krångligt i och med att kokboksregeln säger har inte två möjligheter. Men om vi lägger in, det kommer att bli rätt, om vi lägger in minus också här. Att ett expression kan vara minus term och sen printf minus. På det här viset följer rest. Man kan göra det med steg för steg så att det blir viktigt. Det stämmer med minus också. Så, nu har vi en ny grammatik. Den är inte vänsterrekursiv. Och vi kan göra våran parser. Och det är alltså den som vi har fått utdelat här i programmet som heter 2.5. Och låt mig då skriva några av de intressanta delarna. Jag suddar ut vår gamla grammatik. Men behåller den nya. Och som sagt, det är ett antal funktioner. Vi har tre icke-terminaler. Expression, term och rest. Så det kommer att bli tre stycken C-funktioner. Den enklaste är expression. För den består av term och rest. Och jag ser att jag har skrivit det är ju inte expression som expanderas till plus term, utan det är ju rest. Och rest. Ursäkta. Det var ju så här att kokboksregeln säger att det är resten som expanderas till x följt av resten. Eller till dt. Annars hade det blivit jättekonstigt. Det är ju så att en sån där rest R kan vara en rest som har hakat på x framför. Ja, med denna korrigering så funktionen för uttryck x. Hur ser den ut? Jo. Den är jätterätt. Term följt av rest. Och nu skulle jag ju kunna skriva if look ahead ingår i first-mängden för term. Men jag gör lite enklare för mig. Jag bara anropar först term och sen rest. För att, och så förutsätter jag att inne i term och rest kan man göra kontrollen.
För att vad vi har sagt är att en expression består av först en term och sen en rest. Och då använder jag mig av de här två funktionerna, term och rest, som har för en term respektive en rest. Jag har inte skrivit om den, jag antar det finns. Och sen så har vi rest. Och då är det de här två reglerna som vi ska använda oss av. Void rest. Om look ahead. Men egentligen är det ju rest. Egentligen är det ju tre regler. För att rest ska expanderas till tre saker. Om look ahead är lika med plus. Och då är det ju den här regeln ska använda. Så i så fall matchar jag plus. Jag ska påföra en term, så man ropar en term. Jag ska genomföra den semantiska aktionen. Jag ska skriva ut ett plustecken. Och då kan man använda printf eller som det verkar vara ikonen här när jag tittar. Putchar, det spelar ingen. Och sen ska det komma rest, så att du anropar rest igen här, rekursivt. Och att det blir rekursivt gör ingenting, för att både i match plus och i term så har jag förbrukat token, så att det är ingen rekursion som fastnar och står och stampar på rest. Så det är om vi hittar ett plus, ja då består resten av plus term och sen rest efteråt. Else, if, lookahead är lika med minus. Och då tar jag minusregeln här. Att den här resten som jag nu ska parsa, det står av minus och sen en term och sen en rest. Ja, då gör jag nästan samma sak. Men jag matchar ett minustecken. Jag anropar term. Jag gör putchar på minus. Istället för printf, det spelar ingen roll. Och sen anropar jag rest. Else, det finns ju en möjlighet till att min rest, den kan vara tom. Och då behöver jag ju inte matcha någonting. Det är liksom ingenting som står där. Så att om det varken var plus eller minus, ja då är det ingenting. Och då gör jag ingenting, jag bara sätter dit semikolon här för att betyda en tom sats. Eller om man tycker att det är tydligare så kan man ha startkammer och sluttammer på det viset. Och skriva dit som en liten kommentar, tomt. Det är funktionen som parsar en rest. Återstår term. Och då kan man antingen göra följa grammatiken precis som jag skrev. Om look ahead är lika med en nolla så ska jag skriva en nolla. Else if look ahead är lika med en etta så ska jag skriva en etta. Else om look ahead är lika med en tvåa. Men det där blir så jobbigt så vi gör lite tricks i sättet. Men det är helt okej att göra på det viset. Men för att det inte ska bli så mycket kod så går vi ifrån hur man egentligen ska göra och gör lite genvägar. Om det är en siffra, if is digit, look ahead. Alltså om tecknet som finns i aktuell token, om det är en siffra. Ja, i så fall skriver vi ut den. Putchar. Om det till exempel är detta och skriver ut detta. Och sen matchar vi mot sig själv. Match looking ahead. Ja, ni ser förresten att jag glömde en sak. Det ska ju vara en match här också. Så att jag läser förbi och läser in nästa tag.
I alla fall, om... Det var en siffra, skriv ut siffran och stegar fram till nästa token. Och om det inte var en siffra, ja, de enda termer som är tillåtna är ju siffror. Så att i annat fall skriver vi R och vi anropar funktionen R för att ja, då går inte en tillåten term. Den här 2.5, det här 2.5-programmet, det finns då så att ni kan provköra det och se att det faktiskt funkar. Att man kan låta in 2 plus 2 och få utmaning 2 och 2 plus. Om vi ska prata lite mer om 2.5 så är det ju väldigt enkelt. Hela skannen, hela översättningen från inmatade tecken till tokens. Ja, den består av GetShop. Den läser tecknet och sen är det tecknet självt som är aktuell token. Så att det är därför man bara kan ha en siffra. Vi ser att om jag läser in ett plustecken, ja, då ligger plustecknet i variabeln lucka här. Så det är en väldigt enkel lösning. Main-funktionen består i att ja, läs med getcharen och lägg i look ahead så att vi har den aktuella token till att börja med. Och sen anropar den med extra. Det är allt man gör. Så att man kan låta in ett stycke uttryck i en program. Sen får man starta om. Kommentarer på det? Sen finns programmet som heter 2.9 också, som är lite mer avancerat och det har jag bara skrivit ut till mig själv här. Men det finns också på webben som man kan ladda ner det och den ska ni jobba vidare med på labban och ladda den imorgon. Ni ska analysera programmet, titta vilka faser som finns med, för att det är ju en liten enkel komparator, den översätter från infix till postfix. Men vilka av de här faserna, scanner, parser och så vidare, är det som finns med? Hur är de implementerade? Och lite andra frågor som den första inlämningsgiften går ut på att ska göra. Annars så träffas vi imorgon eftermiddag på den landen. Och är det några frågor som redan är slutar? Till exempel på det här programmet. Jag rekommenderar att titta på det här på vänder också. Så vi greppar den här. Så är det bra.